Idag är det 1 maj, en stor dag, en högtidsdag, arbetarnas dag. Mitt namn är Kevin Rasmusson, är gruppledare för Socialdemokraterna i samhällsbyggnadsnämnden. Idag skulle jag gjort mitt debuttal som 1 maj-talare. Men ingenting är som vanligt och vi är bara två samlade. Hej och välkomna kamrater och mötesdeltagare. Denna fantastiskt fina 1 maj då vi märker att blommorna slår ut. Vi kan känna sorlet av ljud från er i Folkets park. Men riktigt så är det inte. Idag hade vi så mycket behövt att vara tillsammans. Att samlas och känna varandras gemenskap och vår ideologi och vår kamp för ett starkare samhälle och solidaritet. På grund av covid-19, corona och pandemin vi befinner oss i kan vi tyvärr inte göra det som vi brukar göra. Men vi samlas på ett annat sätt och skickar varandra en omtanke som går till alla, verkligen alla, för vi är berörda. Den svenska regeringen har nu genomfört flera kraftfulla insatser och det gör oss alla stolta och trygga att få lov att vara politiska företrädare för samma handlingskraftiga parti som de är, Socialdemokraterna. Klockan 11 idag kommer Stefan Löfven att hålla sitt 1 maj-tal och vi har alla möjlighet att lyssna på det. Vi behöver fler fasta jobb, bättre anställningsvillkor, högre pensioner, tandvård för alla, trygghet. Allt hänger ihop. Därför fortsätter vi, som varje 1 maj, att kräva ökad jämställdhet och ökad jämlikhet. Vår viktigaste uppgift som politiker är att upprätthålla en tro på framtiden. Eftersom det bara är tillsammans som vi kan bygga ett bättre samhälle, ett starkare samhälle, där vi alla behövs och är lika viktiga, du och jag. Tack! Om ni vill bli medlemmar är det mycket enkelt. Cecilia och jag hjälper er gärna. Du behövs! Idag kommer jag att ta en kopp kaffe med sosseflaggan på min uteplats. Du är välkommen att fira 1 maj med mig. Hur kommer du att fira 1 maj? Jag kommer fira med grillad korv och det var ni också välkomna om ni skulle vilja det. Vi gör på olika sätt och jag hoppas att ni nu alla har möjlighet att ladda upp för att njuta av Stefan Löfvens tal klockan 11. Hej så länge! Hej!